Hej allesammans och varmt välkomna tillbaka till Sagosverige. Innan vi ger oss ut i skogen vill jag be er att prenumerera på kanalen och ge videon en tumme upp, så hjälper ni oss att fortsätta utforska Sveriges mest magiska och märkliga hörn av naturen. Idag ska vi inte spana efter älgar, rävar eller norrsken. Idag ska vi gå ner på knä, böja oss över mossan och lyfta på löven. Vi ska till en värld där ingenting är riktigt som det ser ut. Där varelser varken är växter eller djur. Där det luktar fuktig jord, barr och svampkorg. Vi ska prata om skogens hemliga härskare, svamparna. Tänk dig en höstmorgon. Dimman ligger tung över en granplantering. Stövlarna är blöta och plötsligt ser du den. En perfekt gul kantarell som lyser som en liten sol i mossan. Eller en ståtlig Karl-Johan som ser ut som en miniatyrfotpall. Men det du ser är bara frukten, som äpplet på trädet. Det riktiga trädet ligger gömt under marken. Och det är där sagan börjar. Redo för 12 helt galna fakta om svampar som får dig att se nästa skogspromenad med helt nya ögon. Då snörar vi på oss stövlarna och går. Fakta 1. Svampar är sitt eget rike. Många tror att svampar är någon sorts konstiga växter. De står ju still, de växer i marken. De har hattar som ser ut som blomknoppar. Men biologerna säger nej, nej, nej. Svampar är så speciella att de har fått ett helt eget rike, svampriket. De är mer släkt med oss människor än med tallar och björkar när man tittar på deras celler och DNA. Till exempel har svampar cellväggar av kitin, samma material som insekter använder i sina skal, inte cellulosa som växterna. Och precis som vi måste de äta organiskt material. De kan inte göra sin egen energi av solljus som växter. På ett sätt är skogen full av små, tysta djur med hatt. Lite creepy, men också ganska fantastiskt. Fakta 2. Det vi plockar är bara frukten. När vi säger svamp menar vi ofta det vi lägger i korgen. Hatten, foten, själva fruktkroppen. Men den största delen av svampen är osynlig. Under marken, i mossan, i döda stubbar och löv breder ett nätverk av tunna trådar ut sig, mycelet. Det är svampens kropp. Mycelet kan vara enormt. En enda svampindivid kan breda ut sig över många kvadratmeter, ibland till och med hektar, och leva i årtionden. Fruktkropparna som poppar upp efter regnet är bara tillfälliga äppelträdets äpplen som svampen skickar upp för att sprida sina sporer. Så när du skär av en kantarell gör det inget ont på själva svampen. Den där under marken märker knappt att du varit där. Den fortsätter sitt liv lugnt och fint. Fakta 3. Världens största organism kan vara en svamp. Det låter som en dålig skräckfilm, men det är sant. En av världens största kända organismer är en svamp. I Nordamerika har forskare hittat ett jättelikt mycel av honungsskivling, Armillaria, som sträcker sig över flera kvadratkilometer och tros väga hundratals ton. Alla fruktkroppar som dyker upp i området är genetiskt nästan identiska. Det är samma individ. Tänk dig att gå genom en skog i Sverige och upptäcka att alla de där små bruna hattarna egentligen är delar av en supervarelse under dina fötter. Lite som en levande, svampig internetkabel som binder ihop hela skogen. Fakta 4. Svampar och träd är bästa vänner. Mykorrhiza. Utan svampar skulle våra svenska skogar kollapsa. De flesta träd, gran, tall, björk, bok, samarbetar med svampar i marken. Svampen lindar in sig runt eller in i trädens rötter och bildar något som kallas mykorrhiza. Trädet ger svampen socker den gjort med hjälp av solen. Svampen ger tillbaka vatten och mineraler som den hämtar långt bort i marken. Det är ett utbyte så avancerat att forskare ibland kallar det skogens internet. Genom svamparnas nätverk kan träd till och med prata med varandra, dela näring, skicka varningssignaler när en gran blir sjuk eller angripen av insekter. Nästa gång du ser en Karl-Johan under en björk vet du att det pågår en liten handelstransaktion där nere. Fakta 5. Kantarellen kan skrika "här är vatten". Det finns svampmyter som säger att man inte får skära svamp eller inte ta små, så växer de vidare. Men kantarellen bryr sig inte om hur du skördar den. Den är redan en frukt som gjort sitt.
Det som är mer intressant är varför vissa svampar dyker upp i ringar, så kallade häxringar, och varför de ofta markerar platser där marken är extra fuktig eller näringsrik. Mycelet växer utåt som en cirkel och därifrån kommer fruktkropparna upp. Där ringen står är jorden ofta lite annorlunda, mer näring, mer svampaktivitet. Förr i tiden trodde man att det var platser där älvor och häxor dansat. Idag vet vi att det är platser där svampen jobbat hårt med att bryta ner material. Men lite magi känns det ändå som när man kliver rakt in i en perfekt cirkel av trattkantareller. Fakta 6. Gift och medicin i samma hatt. Sverige är kantarellland men också flugsvampsland. Röd flugsvamp ser ut som om någon ritat en svamp i en barnbok. Kritvit fot, röd hatt med vita prickar. Vacker men förrädisk. Ännu värre är den bleka flugsvampen, vit flugsvamp. En av världens giftigaste svampar. En enda medelstor svamp kan innehålla tillräckligt med gift för att ta livet av en vuxen människa. Men samma rike som gömmer dödliga gifter gav oss också ett av de viktigaste läkemedlen i historien. 1928 isolerade Alexander Fleming penicillin ur mögelsvampar, vilket la grunden till antibiotikan och räddade miljoner liv. Sedan dess har man hittat massor av svampar med medicinska ämnen, från immunstärkande polysackarider i vissa tickor till ämnen som används i cancerforskning. Så ibland är skillnaden mellan gift och medicin bara en fråga om dos och kunskap. Fakta 7. De kan vara iskalla på riktigt. Nyare forskning har visat något otippat. Svampar tenderar att vara kallare än luften runt om, ibland med flera grader. Det verkar som att de svettas. Genom att avdunsta vatten från ytan kyler de ner sig själva. Ungefär som när vi blir kalla efter ett bad och vattnet börjar avdunsta från huden. Den här kyleffekten kan hjälpa dem att skapa små luftströmmar som sprider sporerna längre. Forskare har till och med byggt en slags svampluftkonditionering där en låda fylld med champinjoner kunde kyla ner luften där inne påtagligt. Tänk dig framtida klimatanläggningar som drivs av svampodlingar. Skulle passa Sverige rätt bra. Vi gillar ju ändå fuktig skogsluft. Fakta 8. De kan lysa i mörkret. Nej, det är inte bara i datorspel. Det finns svampar som faktiskt lyser i mörkret. Bioluminescerande svampar. De utsöndrar ljus tack vare kemiska reaktioner i sina celler. Ungefär som eldflugor i sommarnatten. Vissa honungsskivlingar och andra arter kan få både mycelet och fruktkroppen att glöda svagt grönt. I Sverige är ljusstarka svampar ovanliga, men svag bioluminescens i mycel hos exempelvis honungsskivling har observerats. Föreställ dig att gå genom en helt mörk skog och plötsligt se marken glöda svagt under dina fötter, som om någon tänt en nattlampa i mossan. Inte konstigt att folk förr i tiden trodde att skogen var full av andar. Fakta 9. Sporerna är naturens miniraketer. Hur sprider sig svampar med sporer, mikroskopiska frön som kan finnas i miljarder i en enda hatt? Vissa arter skjuter ut sina sporer med en sådan kraft att forskare räknat ut att själva accelerationen kan vara hundratals gånger snabbare än gravitationens fallhastighet. Det är som små biologiska minikatapulter. Andra förlitar sig på vind, vatten eller djur. Vissa ticker producerar triljoner sporer under sin livstid. Om alla grodde skulle jorden kvävas i svamp redan efter några generationer. Lyckligtvis gör de inte det. Naturen gillar balans, inte kaos. Men nästa gång du andas djupt i skogen kan du vara säker på att du drar in massor av svampsporer. Det är helt normalt och ofarligt för de flesta. Fakta 10. Svampar kan äta nästan vad som helst. Svampar är naturens återvinningscentraler. De bryter ner döda träd, löv, kottar, insekter. Allt som en gång varit levande. Utan dem skulle skogen snart ligga begravd i flera meter tjocka lager av dött material som aldrig hann brytas ner. Men vissa svampar har tagit det ett steg längre. Det finns arter som kan bryta ner olja, plast, till och med vissa giftiga kemikalier. Forskare experimenterar med att använda svampmycel för att städa förorenade områden. Det kallas mykoremediering. Tänk om framtidens miljöhjälte inte är en superhjälte i mantel, utan en vit, fluffig svamptråd i marken.
Fakta 11. Sveriges favoriter, kantarell och Karl-Johan Brö. För i Sverige har vi ett speciellt förhållande till svamp. Vi har till och med det ordet svampställe. En plats du aldrig berättar om för någon. Inte ens din bästa vän. Kantarellen är vår solgula superstjärna. Lätt att känna igen, god och nästan alltid välkommen i stekpannan. Karl-Johan eller stensopp kallas ofta skogens oxfilé. Torkad Karl-Johan ger en djup nötig smak som är guld värd i såser och grytor. I Italien betalar man dyrt för torkad porcini. Och här går vi runt i svenska tallskogar och trampar på samma art utan att veta om det. Ändå finns det en hel kultur av respekt. Plocka bara det du säkert kan. Låt små svampar stå. Lämna kvar lite till djuren. Det är allemansrätt möter svamprätt. Fakta 12. Svampar kan förändra hur vi ser världen. På senare år har svampar hamnat i centrum för allt från medicinsk forskning till miljörörelse och till och med filosofi. Vissa ämnen i psykedeliska svampar, som psilocybin, undersöks idag i kliniska studier som möjliga behandlingar mot depression och ångest, förstås under strikt medicinsk kontroll. Samtidigt pekar ekologer på att utan svampar skulle skogar, jordbruk och klimatbalans kollapsa. Det finns till och med designers som gör svampläder, byggmaterial av mycel och förpackningar som kan komposteras på några veckor. I en framtid där vi måste minska plast och cement kan svamparna plötsligt hamna i centrum för en hållbar revolution. Det är ganska mycket ansvar för något vi brukar kalla liten grå svamp. Så nästa gång du går i skogen och ser en ensam brun hatt luta sig mot en stubbe, gå lite närmare. Tänk på att du tittar på frukten av en enorm osynlig organism som samarbetar med träden, städar skogen, sprider miljarder sporer, kan innehålla både medicin och gift och kanske till och med kyler luften runt sig. Vilken fakta om svampar gillade du mest? Att de har ett eget rike, att de kan lysa i mörkret, eller att världens största varelse kanske är en svamp. Skriv i kommentarerna och berätta också. Är du en inbiten svampplockare? Eller vågar du bara ta kantareller och champinjoner? Glöm inte att gilla videon. Dela den med någon du vill ta med på svampjakt. Och prenumerera på Sagosverige så du inte missar nästa äventyr bland våra skogar, fjäll och myrar. Vi ses på stigen